När jag börjar en video i badrummet, då vet vi alla vad som är på gång. Jo, jag har då fått en dum, spontan tanke igen om mitt hår. Är vi förvånade? Nej, det här är liksom vardagsmat nu. Alltså, vi vet alla att det här händer mig rätt ofta. Jag får konstiga tankar och jag vill utföra dem nu. Jag vill liksom inte vänta i flera veckor tills jag får en tid hos frissan, utan jag måste göra det nu. Så det är precis det som har hänt. Igår, alltså, fick jag ett utbrott på mitt hår. För att jag har ju extensions och haft det i typ ett år nu. De har ju vuxit ner väldigt mycket och man måste ju gå och flytta upp dem. Och jag har egentligen en tid i mitten av december, men de har vuxit ut så mycket nu att jag inte klarar av det och jag får typ panik. Så att då så fick jag göra den här idén att ska jag ta ut dem? Men jag har ju ingen tid. Men då gör jag det själv. Så att det är precis det jag ska göra idag. Jag ska ta ut mina extensions själv. Vi får se hur det här går. I'm confident. Det här kommer bli galant, ska ni veta. Jag fick den här tanken att jag verkligen vill ha den här längden nu. Och det är det jag har i mitt vanliga hår. Så att det är precis det jag ska göra. Ni är inte ens förvånade. Alltså, det är ju så. Liksom, de här situationerna har vi ju varit med om innan. Ni vet, när jag klippte av mitt hår för 2 år sedan. Då så här fick jag ju den idén en dag. Och så gick jag och gjorde det bara några dagar efter. Och jag varnar er, mitt hår är vidrigt, det behövs tvättas, men jag kommer ändå tvätta det sen efter jag har tagit ut mina extensions. Och you know the quote, to appreciate me at my best, you have to appreciate me at my worst. Det jag tänkte då är att jag ska dela upp håret i sektioner. Och det roliga nu är att jag har ju inte en sån borttagning, men jag har andra knep. För att det var så att tidigare när extensions hållit på att åka ur, så har jag gjort på det här sättet för att bara få ut det. Och sen när jag varit hos frissan sen så har inte jag fått någon anmärkning på det. Men alltså, who cares. Nu när jag liksom tar ut det här, jag kan ju liksom sätta i det igen om jag inte har förstört det, vill säga. Men jag tror ändå att det är på sina sista dagar ändå, med tanke på att jag haft det ett tag. Samma sätt. Hur ska vi börja där? Ska jag ta nerifrån? Alltså, hur ska jag kunna veta? Alltså, kära någon, om min frisör som jag går till ser det här. Oh, I'm dead. Jag känner lite så här att det hade varit himla nice om jag kan dra mina händer genom håret utan att fastna i tejp. Jag har ingen aning om vad jag gör, så att do not come at me, okej? Okay? I'm scared. Oh, vad har jag gett mig in på? Jag behöver en handduk. Det har jag ingen av. Alltså, jag vet inte om det här funkar, för att jag har gjort det på extension som har typ halvt åkt ut, men de här sitter ju ändå fortfarande. It's kinda stuck. Nu börjar den röra på sig. Behöver vi inte ett litet montage för att se vad jag gjort med mitt hår tidigare? Jag tror det, va? Och jag har även fått ut så här själva tejpbiten som satt kvar. Can you see this? I'm so scared. Egentligen var ju planen att jag skulle till frissan då i december. Och då skulle jag flytta upp mina extensions. Och jag skulle färga, alltså lite bottenfärg. För att nu har jag liksom bara utväxt. Och det är liksom så här. Men nu när jag tar ut mina extensions själv, så får jag se om jag sen någon gång går till frissan och bara fixar till det. Rötterna, eller vad man ska säga. Jo, och sen jag måste bara säga, alltså, givetvis ska man inte göra sånt här själv, men men när man har en YouTube-kanal, då brukar det ske att man gör lite själv. Och plus att jag tycker att det är kul, alltså såhär, oj, jag är inte såhär, jag är inte så brydd av mig kring sånt här. Och det lustiga här är ju att när jag var liten, jag grät sönder bara när vi klippte typ en halv centimeter av mitt hår. Sen några år senare så håller jag på att ta ut extensions själv, jag färgar håret själv, jag klipper av mitt hår. Så kan det gå. Kolla på det här. Har ni sett? Alltså, det löshåret jag har haft nu, det är det längsta jag har haft. Och alltså, nu har jag haft det så himla länge att jag fett tröttnat på att ha så långt hår. Det är jobbigt. På riktigt. Men det jag gör med alla slingorna, för det är ju 2 stycken slingor som sitter ihop liksom. Jag tar en hårnål och sätter fast den så att den fortfarande håller ihop. Ifall jag inte har förstört löshåret så kanske jag vill sätta i den någon gång igen. Så att då
gjorde jag så. Men det går bra i alla fall. Jag har fått ut en hel del. And I look hideous. Jag känner lite här att jag vill ha lite mer natural nu. Jag är trött på att ständigt behöva fixa håret. Och allt sånt där. Det tar mycket tid att ha löshår. Jag har inte ryckt ut något hår. Utan det som kommer med, det är ju liksom, alltså man har ju automatiskt ett hårfall. Alltså det, man fäller ju hår. Och när man har extensions så fastnar ju de i fästena. Så att då är det liksom det håret som hänger på. Liksom. Nu har jag då tagit ut allt från den här sidan. Och alltså det känns så skönt. Dock så är ju hela hårbotten fett oljig nu för att jag använder olja. Men alltså, wow. Jag kan dra mina fingrar genom håret. Att det är ett privilege. Ja, kär någon. Och dessutom, alltså mitt hår är ju jätteofixat och kladdigt. Men jag kommer ta en dusch sen och fixa silverschampo och lite sådär. Men alltså, crazy. Okej, hörni, nu har jag fått ut allt hår. Handfatet är fullt med hår för att jag fick slut på hårnålar. Men det känns så skönt. Mitt hår är fullt med hårolja nu. Så att jag hade tänkt att gå och ta en dusch, tvätta håret och lägga i ett silverschampo. Inte jättemycket, jag vill inte ha för mycket silverschampo, men bara lite för att fräscha upp det lite. Och sen så bara jag stylar det lite så får ni se hur det blir. Så där hörni, här har vi håret. Och jag är verkligen så nöjd. Jag tyckte verkligen att det blev alltså, så himla fräscht. Alltså jag är jättenöjd. Alltså det är, wow. Alltså jag kan inte sluta kolla. Jag tycker verkligen att det blev så bra. Jag ville ju ha just den här längden. Alltså här är mina nyckelben. Jag vill ha lite längre nyckelbenen. Och det var precis det jag hade. Så att jag behövde inte klippa någonting. Eller ja, att det var för kort. Och så här. Det blev perfekt. Alltså allt det här har varit i mitt hår. That's so weird. Jag kommer behöva tvätta de här fästena. För att de är lite kladdiga av oljan. Men jag antar att de inte är så skadade så att, eller alltså jag bryr mig inte så jättemycket, men alltså såhär, kanske att jag kan ha i dem igen om jag så skulle vilja. Men just nu, nej. Jag har haft extensions ständigt i ett år. Enough said. Och på tal om något helt annat, jag har blivit helt obsessed med alltså typ beige färger. Och jag känner att det blir extra fint med just den här frisyren. Liksom kolla på det här, det känns verkligen så här. Så himla höstigt. Så att det här var då allt för denna gången där jag fixar mitt hår själv. Jag tycker i alla fall att det blev jättefint. Tycker ni det, ta gärna och tryck tummen upp i så fall. Glöm inte att prenumerera och klicka i den här alarm. Nej, inte alarm. Klicka i ringklockan för att få en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!